Nu kommer vi testa mystery flavor på Pringle. Okej, nu har vi den. Nu ska vi bara försöka öppna den. Okej, nu öppnar vi denna skiten. Jävlar. Nu ska han öppna. Vad äter den? Ja, det finns så bra. Okej, nu har vi denna. Jag tror det är sour cream. Nu testar vi. Är det den tråkiga smaken? Tråkiga smaken. Han smakar. Du är klar nu. Jag kommer säga det. Vad det betyder. Vänta. Hur fan får du inte upp en jävla skit? Det luktar konstigt. Okej, men filma mig. Du filmar ner i marken. Okej, nu ska jag testa den igen. För jag kände ingen flavor. Okej, nu kör vi. Super spicy.